Hallå allihopa! Nu är Dogge tillbaks med en ny video. Och idag så tänkte jag så här fråga: gillar ni buss? Kan ni kommentera om ni gillar buss? Det är som buss man åker då. Ja, och det var bara en toalett där. Så någon stängde nu. Ja. Ja, gillar ni buss? Kan ni kommentera så här? Bussar kan vara lite så här, det kan vara obehagligt att åka själv, för det kan ju komma några konstiga människor och mobbas och sånt. Ja, det kanske är det värsta med buss när jag åker själv. Fast jag åker själv till skolan så, jaha, så det känns, jag klarar mig. Ja, det kan vara nice på en buss och sitta själv ibland. Och inte prata någon, det är ganska skönt ibland att åka själv. Men ibland är det skönt att, ibland kan det vara nice när man träffar på dem. Och så åker man i buss, en någon man inte brukar träffa, och så kommer någon och sätter sig och så pratar man. Det är nice med buss. Ni kan kommentera om ni gillar buss. Jag gillar buss. Ibland kan man åka ett själv. Någon kväll om man ska till ett disco, så ska man åka buss. Det är nice. Ja, guys. Ni kan kommentera om ni gillar buss. Jag gillar buss. Ja. Ja, ni kan kommentera om ni gillar buss. Gillar du buss, kan du kommentera. Ja, men gilla, kommentera, prenumerera, sätt på ringklockan och dela. Så missar ni aldrig nästa video, men ha det bra till, dess, så ses vi då. Och får se om det kommer en klapping och så. Vi ses. Tack för mig, hejdå!